Rickard, Sagittarius gör det starkt hela vägen in i mål. Ja, absolut. Vi fick en bra start och sen så körde de väldigt tufft där framme, så att vi valde att prova att sätta oss utvändigt när vi kom ikapp dem, och han höll bra hela vägen in. Det var blott andra segern i karriären, men gör ju ofta gedigna lopp tycker jag. Ja, det är andra gången jag kör nu, så jag har inte så jättebra koll på vad han har gjort innan, men han var väldigt bra senast också på Bollnäs där, så att jag hade lite känsla att det skulle kunna vara åtminstone 3-4-5 inför loppet. Och vad kände du genom slutsvängen då? Han kändes starkt och sen är det klart att Nurmos hästar har visat sig vara helt oslagbara här idag, så att det var inte helt säkert att det skulle slå den, och sen så kom Örjan på utsidan där, så att jag kände som att man skulle vara bland de tre i alla fall, men att det skulle vinna var osäkert. Hur var det sista biten då? Ja, men då ser det som att Jormas häst felade där, men jag hade kopplat greppet på den då, så att jag kände ju att jag vann i alla fall. Stort grattis till det. Stort tack. Vi tar något ord med Emelie också som är på väg in i vinnarcirkeln. Det må ju vara express, men... Grattis, Emelie. Tusen tack. Andra segern i karriären, den har du väntat på. Ja, han har kämpat väl för det här nu tycker jag. Ja, men jag menar det. Han gör ju ofta bra lopp. Ja, men han har inte fått så mycket utdelning för det sådär. Men nu satt han. Hur upplevde du racet idag? Ja, väldigt nervöst och spännande. Men jag tänkte att när de andra körde så fort i början så kanske han kunde ha en chans liksom att ta igen det på slutet. Uppförare, ägare och tränare, det måste vara häftigt. Ja, det är jättehäftigt att få vara med och dra ut han som liten bebis till att stå här idag. Liksom. Stort grattis till det. Tack.